Peter, i övermorgon så kickar vi igång här igen på Hisingen och väntar Gävle. Hur går dina tankar inför det, den matchen? Ja, det är ett Gävle som jag tycker har haft en av allsvenska positiva överraskningar. Jag pratar inte om poäng utan mer hur man spelar och hur man har utvecklats under det här året. Man hade intentioner redan under förra året, så att det är ett spelskickligare Gävle och mera intresserad av att föra ett eget passningsspel än vad man kanske varit förut. Och det gör att man också laborerar lite i organisation och hur man ska spela så där, så att det är inte som det var förr i tiden. Det tycker jag är klart intressant och bra för hela utvecklingen, att man vågar lämna ett koncept som man har haft. Roger i Gävle gjort det bra, tycker jag. Mm. Men de är inte lika lätt scoutade då som tidigare, ska vi tolka det så? Nej, så kan man tolka det. Så att det men ja, vi har vunnit matcher mot svårscoutade lag, så att det är inga problem. Spännande. Senast så var det ju match i Stockholm. Tyvärr förlust, men jag antar att du ändå hade med dig lite positiva bitar från den matchen mot Djurgården. Ja, framförallt på det andra halvlek. Sen vet man aldrig när de tog ledningen tidigt, och det gjorde kanske att de valde att försvara på ett visst sätt. Men vi hade 25 avslut enligt den statistiken som vi följer och som vi rättar oss efter. Och 25 avslut borta mot Djurgården, det ska naturligtvis resultera i mer än ett mål. Så att att vi skapar målchanser och att vi kommer till avslut var okej, men inte effektiviteten av det hela. Och sen var vi nog väldigt kritiska själva mot de målen vi släpper in. Även om man kan alltid prata om motståndarnas prestation och Sam Jonssons löpförmåga, men det är klart att vi ska kunna få stopp på honom innan det på något sätt. Så att, det var de delarna som kanske var minst nöjda med, och det är sånt som avgör matcher, så tyvärr vart inga poäng. Målet då, det görs av en ny forward som får chansen att hoppa in i ungefär 20 minuter, och han gör mål direkt. Hur viktigt är det? Ja, fortsätter han att göra mål på samma effektivitet som han gjorde, så då ser det väldigt bra ut både för honom och oss naturligtvis. Så får vi se om vi får behålla den efter lördagen. Men det är klart att alltid som forward man får göra mål, och det här, ibland så jagas det här första målet och så vidare. Men han var på plats där och tyckte jag hade intentioner i sitt spel som han har visat på träningen också. Att det är lätt att förstå det speltaktiska i hur vi vill spela, så att vi kommer att använda för honom helt klart. Gävle då, tillbaka till den matchen som är nu på lördag här på Hisingen igen, där vi har bjudits på målkalas varje match. Vad talar för att det ska bli ett nytt målkalas på lördag? Ja, jag vet inte. Det handlar om effektivitet naturligtvis. Jag tycker i de matcherna så har det kanske varit effektivare än vi varit i borta matcherna mot Djurgården och Elfsborg när vi ändå har skapat. Så att fortsätta skapa målchanser och göra det. Sen tycker jag balansen är viktig. Jag tycker vi försvarade väldigt bra mot framförallt Kalmar, och det är också en ingrediens i hela. Att vi därifrån kan få, som jag tycker att en av våra styrkor är vårt omställningsspel. Och då måste man vara vass i det också, inte bara etablerade. Så att det får bli det i så fall. Men jag vill vinna matchen, sen hur många mål det blir, så att får andra fokusera på de här treorna.